Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna det här. Och det här är den finaste boxen ni någonsin kommer se på min kanal. Det här är alltså Look Fantastics Limited Edition box för Alla Hjärtans Dag. Det är The Rose Collection och den är så himla fin. Jag har inte öppnat den än, men jag vet några saker som är i, för att jag kunde inte låta bli när spoilers har kommit upp på internet. Men alltså oh my god vad jag ska spara den här boxen, den är så himla fin. Den öppnas alltså så här. Och här ligger alla grejerna som jag ska visa för er. Jag vill bara säga att om ni startar en Look Fantastic prenumeration eller köper en limited edition box, glöm inte bort att ni jättegärna får använda min länk här nere så tjänar lite pengar som jag återinvesterar i kanalen. Men nu tycker inte jag vi skjuter upp det här mer, utan välkommen hit. Och nu öppnar vi The Rose Collection från Look Fantastic. Jag börjar med att slänga iväg locket lite, eller slänga iväg, jag lägger bort det. Och som sagt, det här har ju ett ganska tydligt tema, The Rose Collection. Ni förstår ju säkert, jag ska bara lägga lite grejer bakom mig som vanligt. Det kommer som vanligt med en liten broschyr som vi inte ska öppna än. Gud, det är så mycket stora grejer den här. I am excited! Det första som jag ser är i alla fall från Auriella Probiotic Skincare. Det är en miracle cleanser with chamomile, eukalyptus, rosemary och bergamot. All good things. Det här är alltså en rengöring, miracle cleansing. Den är en award winning aromatic creamy cleanser. Okej, nu ska vi se här om jag kan få upp ett sak till. Precis vad jag behöver, mer hudvård, eller hur? Åh, älskar när de kommer med en sån här liten typ wipe, jag använder dem varje dag. Så här ser alltså rengöringen ut. Det är en 50 ml cleanser, superspännande. Jag ska inte flambera upp någonting ifall att det inte är så att jag ska ha den kvar, men den där är jag riktigt riktigt taggad på. Jag kan också säga att jag tror att den här boxen kostar 900 vid inköpet, och jag kan säga direkt att värdet på den här boxen är betydligt mer än 900. Så om det är några saker i den här som ni vill testa, så kommer ni alltså snabbt komma upp i värdet. Så det första är alltså en miracle cleanser ifrån det här märket som heter Aurelia. Och jag har inte testat något från dem tidigare, men nu har jag snart gjort det. Nästa grej är någonting som jag faktiskt var sugen på att köpa nu. Om ni tittar på min senaste vlogg, om jag tog med det, du vet, det är mycket klipp som inte följer med. Men jag tittade faktiskt på en den här när vi var i Stockholm. Och det här är i alla fall Pixies Rose Tonic. Och jag använder ju Pixies Glow Tonic, men ibland så vill jag inte alltid använda något exfolierande, utan bara ett vanligt ansiktsvatten. Och då har jag varit sugen på den här. Det är alltså Rose och Elderflower här i. Och det låter jättehärligt, det är en ganska schysst size. Jag har en sån här liten av den här som jag tycker jättebra om. Så ska bli jättekul att testa den här. Och Pixies grejer är inte superdyra, de är inte heller superbilliga liksom. Så ja, så är det. Jag ska ta mitt lilla kolaglas. För att som ni vet, som ni hör, så börjar jag tappa lite rösten igen eftersom jag har varit sjuk, så jag måste hydrate my voice. Supertaggad på lite Pixie Rose Tonic. Sedan är det någonting ifrån Elemis, och det är deras Gentle Rose Exfoliator. Och det här är alltså en smoothing skin polish för alla hudtyper, och innehåller ros, gurka, jojoba. Själva peelingen är jojoba beads. Nu ska vi se. Gud, känner mig så lyxig. Jag fick också nyligen ett paket från deras beauty expert, alltså Look Fantastics beauty expert grej. Och då fick vi en annan Elemis produkt, en mask, och jag är supertaggad. Och jag är alltid taggad på lite Elemis. Det här är i alla fall deras Gentle Rose Exfoliator. Och en bra exfolierande produkt tycker jag är svårt att hitta när man är känslig. Men Elemis produkter har funkat jättebra på mig. Jag brukar använda deras enzym papaya peel super mycket, som jag tycker jättemycket om. Och Elemis är ett väldigt härligt märke, så att supertaggad på att testa det. Och jag har inte supermånga, jag har väldigt väldigt mycket hudvård hemma och testar inte supermånga exfolierande produkter som min hud då, som är lite känslig, klarar av. Sedan är det någonting som vi har fått förut i en Look Fantastic box, men det är lite storlek som jag inte har testat, men den står på min hylla. Och det här är i alla fall Christopher Robbins Cleansing Volumizing Paste. Och det här är, om jag har förstått det rätt, ja, precis, det är alltså ett det är mer eller mindre som en mask, alltså en volumizing mask till håret. Och det ska man också använda då
använd en liten amount på blött hår och jobba igenom i sektioner. Massera ner till hårbotten och sen skölj ur. Och supertaggad. Jag har som sagt en sån här liten. Den är inte plomberad, den har sån här, ska se. Jävlar vad gott den luktar. Jävlar. Det känns verkligen som en produkt jag tycker om. Jag har väldigt flottig och väldigt känslig hårbotten, så allting funkar inte på mig, men jag ser jättetaggad på att testa. Gud vad gott den här luktade. Och som sagt, sen jag klippte av mitt hår så är jag all about volym. Idag har jag tvättat mitt hår och bara plattat det för att det skulle se lite fräscht ut inför den här videon, eftersom jag då återigen tar en shot varje gång jag säger det, har varit sjuk eller är sjuk. Så super super taggad, så rolig produkt att få. Det här är tydligen ett sjukt bra märke. Nästa grej är ifrån Omoravica. Och det här är alltså Queen of Hungary Mist. Och jag älskar mist, jag antar att det här är deras rosmist. Ska vi testa? Oh my god, vad den luktar gott. Gud. Jag har hört jättebra om det här märket, jag har testat en cleanser från dem nyligen. Så det kommer en empties snart, som jag har tagit slut på en cleanser från det här märket. Så kan vi prata lite mer om det då. Supertaggad på det här, är inget billigt märke kan jag säga. Oj, supertaggad, gud vad skönt det kändes. Den där kanske jag får ställa in i mitt badrum, jag behöver en ny mist i min hudvårdsrutin. Nästa grej som vi har fått är en shower gel. Och det här är från märket Corres, aldrig hört talas om. Eller jag känner i alla fall inte igen. Den ser ut så här i alla fall. Det är en shower gel. Som givetvis luktar ros. Eftersom det är rose. Den här luktar dock. Nu är jag väldigt täppt i näsan så att jag inte litar inte på mina omdömen jättebra. Men luktar som söt ros. Det är min typ av rosdoft. I like it. Shower gel, alltid kul. Går alltid åt. Taggad på att testa. Kan inte säga mer än så faktiskt. Sist ut i min lilla rose collection är Caudalie's Cream Sorbet Hydrate. Vadå? Hydrating vad? Hydratant. Är det en kräm? Är det ett serum? Det är oklart. Oj. Så här ser den ut. Kräm, sorbet, moisturizing sorbet. Okej. Den är också plomberad. Vi låter den vara det så länge. Allt jag har testat ifrån Caudalie har varit kanonbra. Den här är speciellt gjord för sensitive skin. De flesta sakerna med ros, alltså de flesta brukar tänka åh ros, det är så starka dofter och inte så bra om man är känslig, men det är faktiskt helt fel. Äkta ros som inte är så kemiskt framtagen eller sådär har väldigt lugnande properties liksom. Så, och speciellt med älskar rosprodukter. Jag har en shake ifrån Anne-Marie Börlin som jag älskar som har ros i sig, som lugnar min hud bättre än någonting annat. Så jag är jättetaggad på att testa någonting mer från Caudalie. Och superbra att det är lugnande, för att min hud behöver alltid det. Vilken jävla box. Jag är taggad på allting. Det som jag är minst taggad på av allt, det är väl kanske, nej men gud jag vet inte. Jag är typ taggad på allting. Alltså shower gel, det är ju bara en shower gel. Jag vet inte hur bra den här kan vara, men det är samtidigt någonting som alltid går åt här hemma. Så jag är väldigt, väldigt exalterad över hela den här boxen. Så här ser den alltså ut i sin fulla glory. Jag vet inte vad värdet är på hela den här nu efter att jag unboxat den, men jag kan säga att det är bra mycket mer än de 900 som man betalar för det. Superfin låda också. Alltså, I'mma keep that so good. Så det är allting som jag har att bjuda på idag. Hoppas att ni tycker att de här unboxerna är roliga. Jag ser fram emot min nästa box från Look Fantastic som borde komma inom de närmaste veckorna. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och sen ses vi igen i min nästa video. Hejdå!